Nu går vi och boxas lite. Välkommen hit. Det kanske vi inte ska förresten nu när jag ser Kent. Hur står det till? Det vågar jag inte. Nervöst. Tjena. Nej, det är lugnt. Tjena. Ja, verkligen. Men är det nervösare än att det var att gå upp i ringen en gång i tiden? Detta är nog lite värre, tror jag nu. Mm. Du boxas i landslaget ju. Ja. Vilken viktklass? Lätt tungvikt. 81 kilo. 81 kilo. Ja, du håller formen hyggligt. Ja. Tack för det. Tack för det. Ja. Och du fortsätter lite med boxningen? Ja, det är mitt jobb. Det är mitt yrke. Och träna barn, ungdomar och stora som små. Nere i Höllbäck. Varför har inte du varit nere i Höllbäck? Hälsa på någon för länge. Jo, det har jag säkert varit, ja. Hur blir man en bra boxare? Alltså, måste man se ut på något speciellt sätt? Eller? Typ långa vänsterarmar. Kort nacke. Ja, framförallt måste du ha rätt inställning. Och, ja, det är många egenskaper. Det är så vackert. Det är så riktigt bra boxning är så vackert att se. Ja, det är som dans. Varsågod och ta en lott. Det är ändå därför du är här, även om det är väldigt roligt att prata boxning också. Så måste man kunna ta en smäll utan att springa. Förlåt, nu lyssnar inte jag. Nej, kör du. Kör du. Du ser dem. Rond 1. Rond 1. Pling. Bra start. Ja. Har du blivit riktigt knockad någon gång? Jag har blivit nedslagen. Men, Tappade du rums- och tidsuppfattningen då? Nej. Nej. Vad skönt. Ja. Tycker du att vi stör med frågorna? Lite, lite. Mm. 2,5 miljoner där. Ja, det är spridda skurar. 2 på 100 000. Den ser bra ut. Ja, den ser bra. Men du är ju garanterad 50 000 där. Vad ska du göra? Vi stoppar till där ett litet tag. Vad händer för 50 000? De är redan borta. Ja. Har du redan köpt upp dem? Hälften är mina och hälften är ju till min kompanjon. Ja. Min andra kollega i klubben. Mm. Så att, som är med här? Resan är ju betald och fixad. Så. Ah, ja. Så allt är bonus? Allt är bonus. Ja. Får vi se om det blir någon bonus. Ja, den där vet ju vad den är. Ja, det har vi gjort på sista. En hundring då? Ni dubblar. Det är inte illa. Nej, vad roligt. Dubbel resa där. Behöver ni inte svälta hjälp på resan heller? Tack så mycket. Vilken är den bästa boxaren i historien, tycker du? Det är inte ett klassiskt svar många ger, men Muhammad Ali var ju enorm. Ja. Men så var han ju stor och tung, en tungviktare. Men det är faktiskt flera som lättare viktklasser som är. Sugar Ray var ju underbar boxare. Ja. Så jag sätter nog mina pengar på Sugar Ray faktiskt. Gör det? När han fick vittring på slutet och han hade motståndaren när han körde... Ja. Exakt. Sån kalanka knock. Det var vackert. Det är så att Steffa har börjat träna boxning lite grann nu och tycker att han har en väldigt snabb, ja, bra serie. Ja. Ja, du har lust att visa lite. Nej. Han kan ju. Har du vägarna förbi Höllbäcket så du välkommen. Ja, vad trevligt. Träna. Ja, en stor verksamhet ni har det. Det är en av Sveriges största klubbar. Mm. Och jättebra träning är det ju med boxning. Ja, vad kul. Ha en glad midsommar också. Det kommer bli jätteglad. Ja.